vakna, mina älsklingar. Upp och hoppa. Det är en ny dag och i människornas värld råder frid. Men inte länge till. Titta bara på dem. Drar jag en liten tråd så störtar hela deras värld samman i kaos. Underbart kaos. Och vad kan vara mer perfekt än det här? En ädel prins. En ovärdelig skatt. Och en hjärtlös tjuv. Åh, det här kommer bli kul. Cetus, du vet vad du ska göra. Spelet kan börja.